Varför får man egentligen ett gult kort när man tar av sig tröjan efter ett mål i fotboll och när implementeras det här egentligen? Några av de mest ikoniska målgesterna och de mest ikoniska målen har kommit tack vare att tröjan har dragits, men innan 2004 fick man faktiskt inte gult kort för det. Kanske är du som jag den väldigt känslostyrda fotbollssupporten som hatar allt det moderna med fotbollen, men det finns faktiskt ganska bra anledningar till varför det blev ett bookable offense. Den 12:e lagen i IFAB, International Football Association Board, säger att det finns en del saker du inte får göra när det blir mål. Till exempel får du inte dölja ditt ansikte med någon typ av mask. Du får till exempel inte heller klättra upp på staket eller sådana farliga ställen på arenan. Och du får inte använda handgester eller annan typ av kroppsspråk som kan anses stötande för publiken på plats. Men att slita av sig tröjan i eufori, det är så himla stötande. Och kan det då vara en farlighet för en spelare? Kanske inte, men det finns andra anledningar till varför det har blivit så här. För det första, olika fotbollsförbund runt om i världen har stor press från sponsorer av matchtröjorna som vill synas i ikoniska ögonblick. Det är också ett sätt för olika fotbollsförbund att säga att nej, ni får inte ta av er tröjan och visa olika typer av politiska åsikter eller ta ställning för olika saker och ting. En annan anledning, det är faktiskt att spelare kan använda det här som att slösa tid och maska. När fotbollströjor har blivit tajtare, de har blivit modernare, blir det ganska svårt att ta på sig tröjorna igen efter att ha tagit av dem. Ett exempel är när Diego Forlan i Manchester United inte fick på sig sin tröja när spelet sen drog igång. Vilket gjorde att tiden sköts upp och synkades. Men det finns ju dock några hjältar och hjältinnor där ute som trots det här gula kortet rör av sig tröjan när det blir mål. Och de gör det för kulturen och vi hoppas att de fortfarande gör det långt fram i tiden.